Välkommen att bekanta dig med hållbara energilösningar och avsnittet om solenergi. I föregående video behandlades system och i denna video fortsätter vi på samma tema. Här fokuserar vi på inverkan av panelernas orientering och lutningsvinkel på systemets produktion. Det handlar alltså om en av de mest betydande faktorerna vid planering av ett solenergisystem. På den här bilden visas olika lutningar samt riktningsvinklar, också kallade azimutvinklar. Det vill säga, det handlar om vädersträck. På söder är den optimala azimutvinkeln eller orienteringen. Riktas panelerna öster eller västerut minskas produktionen. Och när dessa framställs som vinklar för beräkning så blir den här azimutvinkeln negativ när man går mot öster. Och positiv när man går mot väster. Och söder är då alltså 0 grader. 100% är maximal produktion, det vill säga i princip då när riktningen är rakt söderut och i 45 graders vinkel. Om man är tvungen att avvika från söder så sjunker inte produktionen i sektorn sydväst-sydost med dessa optimala vinklar från dessa optimala vinklar med mer än cirka 10%. Och går man öster och västerut eller utnyttjar stående ut och sjunker produktionen betydligt mera på årsnivå. Genom att justera panelens lutningsvinkel kan man påverka hur mycket systemen producerar under olika årstider. I en lutningsvinkel på 40-45 grader är man nära optimal vinkel i finska förhållanden. Vinkeln varierar dock en aning enligt ort och ur ett globalt perspektiv varierar dessa vinklar betydligt enligt det geografiska läget. Men i Finland är alltså 40-45 grader en optimal vinkel för året runt produktion. Går man mot mindre vinklar, säg under 35 grader, så koncentreras produktionen särskilt i sommaren. Och på motsvarande sätt vid större vinklar över 50 grader så är produktionen större under hösten och våren. Och en aning mindre under sommaren. Den här samma lutningsvinkelsteorin gäller även placeringen av solvärmesystem, det vill säga solfångare. När man planerar ett system utifrån dessa får man i olika program utifrån vinklarna systemets produktionsvärde. Och genom att ändra vinkeln kan man kontrollera hur det påverkar den totala produktionen under en viss månad. Det som man i synnerhet bör undvika är solsystemets skuggningar och effekterna av skuggning. Också små skuggningar har en betydande effekt på systemets produktion. Om ens en cell skuggas uppstår negativ spänning över den skuggade cellen och den börjar förbruka effekt som de övriga cellerna producerar. Det hela kan åskådliggöras med bilder. Det vill säga skuggningen av enbart en modul försämrar betydligt produktionen. Och den här olägenheten som skuggningen medför beror på flera olika faktorer. Det är paneltyp och dess interna kopplingar. Till exempel är tunnfilm inte lika känslig för skuggning som till exempel kristallin kisel. Sedan inverkar det hur skuggningen träffar panelen, om den är mjuk eller hård och hur stort det skuggade området är. På den här första bilden visas exempel på när panelen är delvis skuggad och där är en sådan skuggningsmängd att den inte utgör en procentuellt stor del av ytan så är effektförlusten kring 50%. Vid totalskuggning, det vill säga när cellerna är helt skuggade, är effektförlusten 100%. Om man jämför mono- och polykristallina paneler som är traditionella solelsystemspaneler med CIGS tunnfilmspaneler kan man säga att skuggningen har en betydande effekt beroende på paneltypen. Tittar man på skuggningen av mono- och polykristallina paneler så är effektförlusten flera tiotals procent också vid en liten skuggning. Och när skuggan växer är effektförlusten nästan total. På motsvarande sätt har skuggningen av CIGS-moduler betydligt mindre effekt på energiproduktionen. I dessa fall är effektförlusten på grund av skuggning 10-50%. Tekniken spelar en betydande roll i hur stora förlusterna i verkligheten är.
Skuggningens effekter i dessa traditionella mono- och polykristallina paneler kan minskas genom att använda förbikopplingsdioder. Och den vanligaste kopplingen är att det finns tre dioder i en panel, varvid panelen delas in i tre lika stora delar. När sedan en del av panelen skuggas förbigås den av förbikopplingsdioden, eftersom annars skulle hela produktionen raseras. Det vill säga, när panelerna är kopplade i serie sjunker produktionen i förhållande till en enskild panel. I sådana fall blir den skuggade cellen en last som äter upp hela produktionen. Och med förbikopplingsdiod kan man i viss mån påverka hur mycket skuggningar påverkar systemets totala produktion. Ett illustrerande exempel här är att om man har fyra stycken paneler på effekter 250 watt, det vill säga man har ett system på cirka 1 kilowatt. Så vid totalt solsken matar systemet 1000 watt i nätet. Det vill säga det är den maximala effekten man får vid drift. Och när panelen senare kan skuggas och förbikopplingsdioden fungerar, förhindrar det att hela systemets produktion faller till noll. När den här förbikopplingsdioden fungerar får man då med detta 1000 watt system inmatat i nätet eller för eget bruk 660 watt. Det vill säga en liten skuggning sänker systemets produktion med cirka en tredjedel i dessa förhållanden. Men med förbikopplingsdiod kan man dock försäkra sig om att få någon effekt i vara. Vid skuggning är det väsentligt att systemet planeras så att skuggningen är tillfällig och minimerad. Det finns beroende på tillverkare olika förbikopplingsdioder på marknaden. Nu ska vi titta närmare på vad som förorsakar skuggor. Genomföringar på taket, till exempel skorstenar, utlopp för ventilationskanaler och så vidare, är sådana saker som bör tas i beaktande när man planerar systemet så att det påverkar det så lite som möjligt. På motsvarande sätt kan fasta konstruktioner i väggarna orsaka skuggor, men skuggningen förstås också beror på i vilken vinkel solen skiner under året och dygnet. Grannbyggnader, om det är högre än ens egen byggnad, kan påverka hur systemet skuggas. Liksom naturligtvis alla träd, annan växtlighet, stolpar och tilläggskonstruktioner. Om det på taket finns flera panelrader kan dessa under vissa förhållanden också skugga varandra. Det som är viktigt är att redan i planeringsskedet ta i beaktande hur omgivningen påverkar och genererar skuggor. Jag nämnde nyss att panelerna kan skugga varandra och det här innebär att man vid planeringen måste ta hänsyn till olika faktorer som panelens längd, lutningsvinkel och solstrålarnas infallsvinkel så att panelerna inte kommer för nära varandra och skuggar varandra. När det gäller produktionen så är en intressant faktor hur ett system man skaffar eftersom det har en stor inverkan på återbetalningstiden. Här är medelvärdet för produktionen av Samsks panelsystem 2011-2014. Och det är 90% per månad då det här panelsystemet placerats i 45 graders vinkel. Det vill säga nästan optimal vinkel i det här området. Och om man ser närmare på tiden på vilken produktionen fördelas så är det mars, april, maj, juni, juli och augusti. Det är de här betydande produktionsmånaderna. Och det är i själva verket över 70% av produktionen som sker under den här tiden. Visserligen måste man här se mars lite som en frågetecken, varierande faktor eftersom snötäcke kan påverka produktionen avsevärt och antal soltjänstdagar varierar. Men i princip kan man ha en produktion även under dessa tidiga vårmånader. En annan sak som man bör ta i beaktande, i synnerhet vid simuleringar, det är det att åren inte är identiska utan den årliga variationen mellan olika månader kan vara mycket stor. Här på bilden visas ett och samma 1,26 kilowattpeak system för åren 2012 och 2013. År 2013 var produktionen 17% större än 2012 och
Om man tittar på den årliga skillnaden så var produktionen i mars-april betydligt större 2013 än 2012. Och på motsvarande sätt så minskar skillnaden under sommarmånaderna för att sedan när man närmar sig hösten 2013 igen vara större än året innan. Så den här bilden visar att det går inte att dra allt för långsiktiga slutsatser om systemets produktion på basis av ett enskilt år.